Etablissemanget i Sverige skulle kunna vara gammelmedia, regeringen eller myndigheter. De här har vi traditionellt sett ganska mycket respekt för, vilket visar sig när vi låter dem slänga sig med rasistiska uttalanden och personliga påhopp mot personer som vi förväntas inte gilla. Hanif Bali har kallats för brun råtta av både Ann Ramberg och Cecilia Hagen. Hagen föreslog förresten råttgift som lösningen på problemet. Självklart menar de inte att Bali verkligen är en råtta, eller att han verkligen ska förgiftas. Det här är bildliga uttryck som man använder för att förlöjliga och förminska en medmänniska. Skulle det vara så att någon som inte tillhör etablissemanget, till exempel en sverigedemokrat, uttrycker sig på det här sättet, då skulle vi uppfatta det som tveksamt. Men Ramberg och Hagen visar att vi inte vill att några flyktingar ska integreras i Sverige. Då får vi vältaliga personer som sett svensk migrationspolitik från insidan, vilket kan repa fasaden på det etablissemang som vi tycker så mycket om. Och så har vi Sverigedemokraterna som är på väg att bli en del av etablissemanget, vilket slår undan benen på dem. Utan att spekulera i hur stora eller hur små de blir i nästa val, så vill Jimmy Åkesson sitta i opposition. Han lever på att vara den som får uppmärksamhet från att försöka repa den där fasaden. Självklart kommer andra som kritiserar etablissemanget att associeras med Åkesson. Vi förväntas fundera på om inte Hanif Bali kanske är en husblatte. Och genom att leverera rasistanklagelser, personliga påhopp och av någon anledning fascistanklagelser, så slipper man själv vara en av de som anklagas för att vilja ha god ton.